jag fattar inte ens att den klarar det här. Det är ju en bro. Den klarar inte. Den vibrerar. Vadå? Det är inte bara snyggt. Ja men precis, det är ju ändå en konstruktion. Stark för att den kommer att kollapsa på mitten. Ja, det och sen drar den med sig allt för sig. Det är väldigt... Jag tror att kedjan kommer gå av. Repet ligger ju räck på kedjan. Ja. Den kanske drar av kedjan. Och så lossnar repet. Den kommer gå av där. Och så går allting bara hänga på repet. Fast det är det här som bär sig. De klarar ändå en del. Så liksom... Ja, nu kör vi lådan. Ja, den är stark verkligen. Kom till den brobyggare. Ja, precis. Okej. Ni får liksom, alltså er bro, det är liksom en tunnel som man åker igenom och hänger i luften. Det är så typ ett sån lite skit. Mm. Lite bro, det är bara det som hänger ovanför bron som bron hänger på. Ja, fast nu kraschar den. Man ser det. Där ser man jävlar vad det svajar. Nu börjar det svaja. Ska vi testa med två till? Ja, det är spänt där i alla fall. Kyrkorna är spända. Du klarar ändå en del. Kan vi hålla den här till? Någon håller den. Jag håller alltså det. Tål den hinken då? Lille, det är vår maska som gör det här. Den är sönder. Ska vi testa om... Vajen gick! Ja, jag sa att vajen gick. Jag visste att det skulle vara. Oj, ja, där, det här är otroligt hur det fortfarande sitter kvar. Stackars maska du uppe. Han kommer inte att klara sig. Vi får brytas av. Så vajen gick av där. Hur är det här? Men varför lossnade inte repet? Filmar han nu? Du filmar det. Jag filmar lite. Vad då blev det så här? Nu skulle jag ha flytt från den här bron. Ja. Men vajern går av. Det är som gubben i 60-talet. Det är... Thank you.